in the franchise. Jag ska väl ha gröt. Ska jag ha gröt? Finns det carbonara i kylen? Kör nu. Ska du ha gröt eller? Ska jag ha det eller ska jag ha carbonara? Nej. Nej, kan vara det gröt. Det här är prio 1. Mycket trevligt. Ja. Det är närmare och här i Sverige. Det är sjukt. Ja, men kör hårt på onsdag. Mitt på. Kan du käka pannkakor på torsdag? Det kan vara värd. Ja, det gäller ju att hålla ner här. Kul med att man flyger. Det här kommer jag måste landa. Jag måste landa också. Sara!